Måndag. Laddar. Ja, ja, så fan. Sista match. Extra. Sista match. Nu? Ja. På banan? Ja. Ja, visst. Öhman. Yes! Gött! Ja, Buffon. Okej, kör. Och nu undrar ni varför det är extra insatt helgtips. Jo, för att chefen har sagt till oss att nu börjar våran vårrea. Det är underbart. Buffon, ja. Tog inte en boll, ja? En tog. Första tipset. Infinity Bamboo med playblad. 699. Finns bara 96 cm dock. Nu kör vi vidare. Ställ dig nu. Ja. Ja, och även för er målvakter så har vi lite rea. De här målvaktströjorna, 199 kronor styck, och då ingår det en klubbhusetlogga och en siffra på ryggen. Och även målvaktsbyxor har vi, 199 kronor styck. Bra som andra ställ, kan man säga. Eller träningsställ. Ja, träningsställ. Men du, varför fick jag det skitfula bruna? Ja? Jag tycker du passar i det. Ja, men, åh, nej. Ja, nu, jag tror mig. En annan fin sticka som vi har på rea, det är den här Double Curve Yellow 2,7, 699. Precis. Även den här, Player Top Light 26, 499. Sen missa inte att vi har ännu mer rea-produkter på vår hemsida, klubbhuset.eu. Så in och kika där om ni hittar något. Precis. Sen var det väldigt roligt i helgen. Det var vansinnigt många som kom fram och sa helgtipset äger. Både här i butiken till Kalle och till mig i Malmö Arena. Syn inte vi kunde dela ut grejer till alla. Sista tipset, det är att på fredag har vi säsongsavslutning för helgtipset. Då går vi på lite sommarlov, jag och Kalle. Amen. Tillbaka i juli. Så vi ses på fredag. Ha det bra nu.